Amalie? Ja. Hej! Hej du! Det är kallt ute. Ja, visst. Nej men nej. Sitter du här och dricker öl ensam? Ja, jag gör det. Ska du vara här ensam julafton? Ja! Nej men nej. Ja. Varför har du ingen man? Alltså, Det är din man. Va? Har du nu? Ja. Har du varit med min man? Med min Bob? Jag ville invitera dig med hem på julafton, men inte nu. Jaha. Fattar du inte vad du har gjort? Din jävla hora. Amalie, varför säger du inte något? Va? Varför säger du ingenting? Du tiger bara. Va? Säg något. Säg något. Nej, nu är jag arg. Nej, jag vill inte sitta med dig. Jag går min väg. Så du kan sitta här ensam. Din jävla hora. Ha det bra!